Tornsvalor. Kålen tycks gå bra i år. Broccolen har klarat sig fint. Och det jag läste i en tidning att det här tomatplanen ska vara bra mot kålfjäril. Och det verkar som det är effektivt. Jag tittar på kålfjärilen, han kommer och runda här och sen far. Han bryr sig inte om kålplantan i ett enda dugg. Jag bara lägga ut dem. Tomatplan här och var. Det här är nässlor. Det ska bli nässelvatten. Då slår jag på hett vatten på de här. Det får stå så ett par dagar och sen rör jag om. Och så vattnar jag kålplantorna med det. Och det ska vara bra emot kålflugan. Kan ju ge ett exempel angående att man aldrig ska ge tapp när man börjar med något nytt. Man är ett motigheter på flera områden. Det har du nog fått lära mycket. Jo, det har jag. Det kan väl vilja ge upp om man inte du. Det är mycket som man kan tycka att nej, det går inte. Det finns inga planer. Men man får aldrig ge upp. Men det finns nya vägar att gå och lista ut och ändra sig. Som kan ge resultat. Och det tror jag inte Asta hade möjligheter förut. Men nu har han fått lära sig det. Asta tror jag var mer... Jag ska säga snar. Äppret. Nej, inte... Ja, snar i humör. Och jag var... Det kom sakta på mig. Vi är aldrig tvär elak, utan jag var lugn. Och inte lång elak här, ja. Det har han väl nyttat. Om Asta var elak en gång så hade jag tagit mig lugnt. Men nu är jag väl aldrig elak? Nej, jag säger inte honom. Blir man egentligen arg någon gång? Man är sällan förtretat över någonting. Det är man väl egentligen inte. Nej då. Inga ovänner har man på något vis. Spänningen är stor. Ska du titta sig till den där det har gått? Man gick ut och inte ligger på bakken. Ja, men... Titta. Här var en hjärta. Vad var för dig? Jag tittar på det. Sitter igen. Jag har ser du. Jag gick nog tillbaks. Det var alldeles precis. Ta lite lugnt en Asta, så går det bra. Ja, det är det som är så svårt. Kom då. Går du nu? Går jag?
lagom stor. Bra jädden har jag ren och skön. Släppa inte nåt! Nej. Ta lite lugnt. Stressa mig inte. Ja, men de slår nog så färre ju för det då. Det var en lutfisk. Fin bit. Så det skruv lite grann. Hon är tio. Vi skruv. Vi håller fast på åtten sen. Det är klart att det är inte lätt. Nu har vi två gäddor. Det finns fler här om. Men det kanske är bra. Om det är inte lugnt så kan man inte gå med dem ut. Och då kan de gå en bit och så går de tillbaks hit. Ja, man har ju till alla fall böje nu då. Nu kommer hemma. Ja, nu kom, kan den komma. Titta vad. Det är nästan som man har fått fang med. Ja, då blir det i alla fall två fina gäddor. Jaha, hur många behöver? Ja. Ja, Ingrid ville man skulle ha tur. Alltså, jag behöver en 8-10 stycken. Ja. Får väl ta fler då. Ska ni ta alla då? De här lite mitten. Kan ni göra då? Man har ju inte ätit han nu än. Man har ju ätit den här plötsalladen som är så fin. Nästa då. Den såg ju fin ut. Ja, det är samma. Ta två på en gång. Det här först. Jag tar det. Det är bra den där. Ja, jag tror det. Du får ta göra kordolmen då. Då tror jag att han drömmer mycket. Visst är du. Det må ju vara lite fantasi om man har. Nej, inte fantasi, jag drömmer. Jag tror att. Men kan man förklara? Ja, det är svårt att förklara. I och med att man börjar nere från grunden med allting och ser framöver, kanske det går, man kan se framöver mot det som verkar dröm på många områden, men i verkligheten finns det möjligheter.
Du ser ju det. Kanske för 2 år sedan. Då sa de att om jag sagt det ska bli tomater eller det ska bli paprika här. Ja, det har vi fantasier då. Ja. Det har det nog. Men det går. Tomater möjligen, men paprika. Mm. Den var god. Härliga tomater. Mm. Tänk vilken energi, värme, källa det finns i solen som man skulle kunna nyttja på något vis om man jobbar rätt och jobbar fram. Det är så klumpigt. Träslöjden här, det trodde jag var en omöjlighet. För 6-7 år sedan det började att man skulle kunna avyttra allt det man gör här. Men det går det ju. Det är ju bra mycket bättre än det var förr. Men det är just det här att det ska vara så stort allting när det går. Stora företag på alla områden. Jag tror att det måste komma igen något smått. Blandas in mer små enheter på mycket. Jag blir lyckligt i framtiden. Små jordbruk och små företag i det stora hela. Ja, Ivar Rösta, det är mycket som är intressant.